Charlotte Kalla laddar för världskupppremiär i Finland i slutet av november. Världsstjärnan har dock mestadels fått klara sig utan sin tränare som stoppats av sin arbetsgivare, polisen. Tränaren Magnus Ingesson arbetar som utredare hos polisen i Piteå och nekades de åtta dagars tjänstledighet som han begärde. Genom att istället ta ut semesterdagar har Ingesson dock kunnat finnas vid Kallas sida under några av nyckeltillfällena. Det känns så tråkigt när det i det stora hela inte handlar om så många dagar. Att man ska vara så fyrkantig, säger Charlotte Kalla till Norrbottens-Kuriren, som var först med nyheten. Om tio dagar kör Kalla ett genrep i Bruksvallarna inför världscuppremiären.